Jag tänkte att vi skulle sjunga ett litet mantra på svenska. Jag är nu och här. Jag är nu och här. Det riktar in fokuset på den enda tidpunkten någonsin har. Det är vi är nuet. Allting du upplever utspelar sig i nuet. Även när du tänker på det gamla så gör du dig i nuet. Och när du fantiserar om framtiden så är det också i nuet du gör det. Så det är nuet som vi har. Ja, precis. Och i nuet så kommer vi också ur grubblerier och oro. Vi landar i kroppen och i närvaron. Så det är ganska kul. Så jag tänkte vi skulle ta en trudelutt på min glada ukulele. Det blir fint. Ja. Det är ganska enkelt att hänga med. Så häng med du hemma också om du vill meditera en stund med oss. Jag är här och nu. Jag är nu och här. Jag är nu och här. Ja, så det rimmar på här och här. Yeah.
Oh.